Välkomna till den här lilla exempelstunden med JavaScript. Nu ska vi göra någonting otroligt invecklat. Vi ska göra ett krypto i JavaScript. Och för de som fortfarande lyssnar så kan jag väl berätta att det blir inte så fruktansvärt komplicerat krypto. Vi ska göra ett krypto som heter rövarspråket. Jag vet inte ens om jag vill kalla det för ett direkt krypto faktiskt. I alla fall. Rövarspråket är ett, ska vi kalla det för ett skiffer i alla fall, det kan vi väl göra. Rövarspråket går ut på att du ersätter alla konsonanter med konsonant och konsonant. Så om jag ska säga hej till exempel, så är ju H och J konsonanter. Så då ersätter jag hej, så det blir H, E, joj. Är ni med? Bra! Vi kör ändå. Okej. Nu ska vi då göra rövarspråket i JavaScript-version. Och det som vi behöver göra är ett litet formulär med en inputruta. Och tanken är att när man trycker ner en bokstav i den här inputrutan så ska vi då anropa en funktion som vi kallar för rövarspråket. Den här funktionen ska då kolla igenom vad det finns för bokstäver i rutan man har skrivit. Och för varje bokstav ska den kolla upp om det är en konsonant eller inte. Om det är en konsonant så ska den i en annan ruta skriva konsonant O, konsonanten. Och om det inte är en konsonant så ska den bara skriva ut bokstaven. Jag tror det ger sig när vi börjar. Vi börjar med att göra en ny tom fil som vi kan kalla för rövarspråket.html. Och vi börjar med formuläret. Jag ger formuläret ett namn. Vi kallar den för mitt formulär till exempel. Avslutar vi formuläret. Och i formuläret så vill jag ha en liten rubrik. Rövarspråket till exempel. Skall det heta. Och i mitt formulär så vill jag då ha att man ska kunna skriva text i en ruta. Jag kan väl ha en ruta där det står skriv. Och sen så ska vi då ha våran inputruta. Inputrutan ska vara av typen text. Den ska ha ett namn. Och namnet kan vara originaltext. Så har vi koll på det där. Och sen så vill jag då att när man släpper upp en tangent så ska då vi snappa upp händelsen som inträffar. OnKeyUp heter ju händelsen som inträffar när vi släpper upp en tangent. Om vi trycker ner en bokstav och släpper upp den inträffar händelsen OnKeyUp. Och då vill jag då anropa min funktion som vi helt enkelt kallar för rovarspråket. Det där är en funktion som vi ska skriva alldeles strax. På nästa rad vill jag ha min utdataruta, så jag säger input type är lika med text. Den här rutan ska man inte kunna skriva i, den ska bara finnas där. Då säger vi disabled på den där rutan. Det gör det att rutan finns och det är en inputruta, det är bara det att man kan inte skriva saker och ting i den. Vi ger den ett namn också och namnet på den där får bli ut. Data. Så där, vi har nu gjort allt som behövs i HTML-vägen. Vi har en inputruta och vi har en inputruta som vi ska skicka ut data i. Så där, nästa steg får bli att ge den här sidan en liten titel. Rövarspråket kan vi väl kalla den. Resten ska vi nu lösa med hjälp av JavaScript och JavaScriptet ska då ha en funktion som ska heta rövarspråket. Vi har ju namngivit funktionen där nere, så vi behöver den funktionen som heter rövarspråket. Så där. Tanken är ju nu att mitt
lilla funktion här. Min lilla funktion ska då hämta in texten som finns i formuläret som man skrev. Och sen ska den gå igenom bokstav för bokstav och kolla om det är en konsonant eller inte. För att ta in texten som jag skrivit i rutan så tar vi och gör oss en variabel. Vi kan kalla den variabeln för indata. Och för att få reda på vad som finns i den här textrutan så börjar vi med att berätta vilket formulär det finns i. Formuläret heter ju mitt formulär. Rutan i formuläret som vi är intresserade av är ju originaltext. Och originaltext innehåller flera olika saker som typ och namn och så vidare. Och det vi är intresserade av är dess value, det vill säga vad som finns i rutan. Det funktionen ska göra är att behandla den här intexten och utifrån intexten skapa en ny sträng, en krypterad sträng. Och den här krypterade strängen ska då placeras i utdatarutan. Vi kan väl göra som så att vi skapar en variabel som vi kallar för krypto, som vi säger är en tom sträng till att börja med. Tanken är att den här krypto, vad det lider då, ska matas på med den krypterade rövarspråkstexten här. Som jag sa ska vi gå då igenom alla bokstäver som finns i våran originaltextruta. Så för att få reda på hur vi kan göra det där så behöver vi ju stega igenom bokstav för bokstav i den här originaltexten. Det låter som ett uppdrag för en for loop. For loopen är en bra loop att använda sig av när man på förhand vet hur många gånger man ska iterera någonting, hur många gånger man ska göra någonting. For loopen behöver ju någon form av variabel att loopa på, så att säga. Och vi börjar med att skapa en variabel i som vi säger är 0 när vi börjar. Hur många gånger den här for-loopen ska iterera? Ja, den ska ju gå igenom alla bokstäver som vi har i vår indata, det som man skrev i. Och antalet bokstäver är i JavaScript ganska lätt att ta reda på. Indata.length innehåller hur många tecken den här strängen är. Så indata.length stycken tecken ska vi gå igenom. Och för varje varv så ska vi då öka och ta nästa bokstav hela tiden. Vi ska nu placera tecken i våran utdataruta och vilka tecken som vi ska mata ut beror sig på om de är konsonanter eller inte. Vi behöver ta reda på om en bokstav är en konsonant eller inte, så vi tänker oss än så länge att vi har någon funktion som heter is-konsonant och den här ska då bestämma sig för om en viss bokstav är konsonant eller inte. Den bokstaven som vi vill kontrollera huruvida den är en konsonant är ju bokstaven vi håller på med för tillfället. Bokstaven som vi håller på med för tillfället är indata plats nummer i. Vi kan väl nästan ta och breaka lite grann där för att ta reda på vad det är för någonting vi har gjort än så länge. För det här kan vara lite klurigt att förstå sig på. Vi börjar här uppe och hämtar in texten som någon har skrivit i inputrutan. Det är det första vi gör. Efter vi har gjort det där så kommer indata att vara den variabel som innehåller originaltextens bokstäver. Det vi vill göra nu är att gå igenom alla bokstäver. Låt oss säga att man har skrivit hej. Vi vill gå igenom de här tre bokstäverna och avgöra om det är en konsonant eller inte. Vi börjar med den första bokstaven och det gör vi i for-loopen här. For-loopen kommer att börja på position nummer 0. I ordet hej, alltså på H, kommer den att börja och den kommer att gå igenom alla bokstäverna. Anledningen till att vi vet att det är just tre bokstäver är att vi håller på och kontrollerar indata.length stycken tecken.
Har man skrivit ordet hej till exempel så kommer indata.length att vara 3 eftersom det är 3 bokstäver i indatan. Indatan har längden 3. Vi börjar med den första bokstaven H i sådana fall. Vi kollar om det är en konsonant som befinner sig på position nummer 0 i det här ordet. I är ju 0 första gången vi itererar, så indata på position nummer 0 är ett H. Om det här är en konsonant, om bokstaven vi besöker för tillfället är en konsonant, i sådana fall så vill vi mata ut någonting till vår kryptosträng. Vi säger i sådana fall att kryptosträngen ska då innehålla bokstaven som då heter indata i, och sedan ska det vara ett O, och sedan ska det vara bokstaven igen. Det det där gör är alltså att om vi har en konsonant så ska vi då skriva bokstaven, ett O och bokstaven. Om det inte är en konsonant så ska vi helt enkelt skriva ut bara bokstaven. På det där sättet. På det sättet då så kan vi då enkelt kontrollera om någonting är en konsonant. Och om det är en konsonant så skriver vi ut bokstav, O, bokstav. Annars skriver vi bara ut bokstav. Men det här är konsonant. Ja, det är ju naturligtvis någonting som vi måste skriva. Det är en funktion som behöver kontrollera om någonting är en konsonant eller inte. Så, vi gör väl en funktion som löser det där. Vi vet ju vad den ska heta. IsKonsonant ska den heta. Funktionen isKonsonant ska få reda på någon form av indata. Den ska ju få en bokstav eller ett tecken som indata. Och det vi behöver göra nu är att definiera upp vilka konsonanter som finns. Konsonanterna som vi har i vårt alfabet behöver vi att spesa upp, och det kan vi göra på det här sättet. Konsonanterna är B, C, D, och nu tar jag och pausar här så kommer jag tillbaka när jag har fyllt i allihopa. Det där gick väl snabbt. Nu har jag fyllt i alla konsonanter som vi har i vårt lilla alfabet. Än så länge så har vi då skapat oss en lagringsbehållare som innehåller alla konsonanter. Men om vi börjar från början här med B till exempel, så vill jag ju berätta att B är en konsonant. Och jag har ju gjort en array som heter just konsonanter. Så om jag säger B är true, då innebär det att om jag har en förfrågan huruvida B är en konsonant eller inte, så kommer det här att bli sant. A till exempel, som inte är en konsonant, kommer inte att ge sant tillbaka, men B kommer att ge sant tillbaka. Det jag behöver göra är att deklarera alla mina konsonanter som true. För att snabba upp processen så kan vi väl Ctrl-C, Ctrl-V programmera en aning här. Och lägga till att alla konsonanter är true. Repetitivt arbete är det bästa jag vet, för då behöver man inte tänka. Är det så med er också? Där, nu har vi definierat upp alla våra konsonanter. Så nu har vi då en liten lagringsbehållare för alla våra konsonanter. Det vi ville göra var alltså att skicka in ett tecken. Det här tecknet tar vi emot här. Och vi vill kolla om det där tecknet är en konsonant eller inte. Vi behöver göra en uppslagning i den där arrayen som heter konsonanter. Så vi går in i arrayen på positionen där vi har det här tecknet. Och om det här är en konsonant så vill vi returnera sant.
Om vi till exempel gör en uppslagning på det här tecknet på B så kommer vi att gå in på position B i den här långa arrayen. Position B har vi där. B innehåller värdet true, så då kommer vi att returnera true. Om vi gör en uppslagning på A å andra sidan, går vi in i den här och hittar inte A någonstans, då kommer vi alltså att returnera false. Funktionen gör precis det det var tänkt att den skulle göra. Den kommer att returnera true om det är en konsonant. I annat fall returnerar den false därför att det inte var en konsonant. En liten detalj som jag vill snygga till här är att jag vill se till att utskriften blir lite vackrare. Jag vill använda mig av små bokstäver istället för stora bokstäver. Så när jag skickar tillbaka true och false här, så om någon skriver in stora B till exempel, så jag har ju inte definierat stora B som en konsonant, men stora B är ju en konsonant lika mycket som lilla B är. Så för att göra det här lite säkert så att jag även kan kontrollera stora bokstäver, så konverterar jag först och främst mitt tecken till lowercase. Det där finns naturligtvis funktionalitet inbyggt i JavaScript för att göra, och funktionen heter helt enkelt to lowercase. Den tar tecknet och konverterar den till ett litet tecken. Så där. Nästa sak jag vill ändra är i indatan. Om vi skriver hej till exempel, så har vi ju slagit upp här att H är en konsonant. För att inte få stor bokstav O stor bokstav, så vill jag konvertera även den andra här till en liten bokstav. Så jag skriver to lowercase på den sista bokstaven där. Vi har nu rövarspråkat fram någonting som fungerar här, och det enda jag kan tänka mig återstår är att det vi har gjort här är ju att vi har tillverkat oss en sträng som vi kallar för krypto. Det vi däremot inte har gjort är att placerat den här texten i utdatarutan. Om vi ser här nere så heter ju den här utdata, och det vi vill göra är ju att placera vårt kryptotext i den där rutan. Så, i vanlig ordning, formuläret, punkt, rutan vi är intresserade av, punkt, value, alltså innehållet i rutan, ska vara strängen som vi har snyggat till, det vill säga krypto. På det där sättet borde vi ha ett rövarspråk som fungerar. Dags att spara och pröva. Om vi nu skriver några bokstäver här, så borde det bli rövarspråkifierat. Vi kan väl se om det fungerar. Jag skriver in hej och det blir hoejoj. Det fungerar ju alldeles strålande, och vi ser att i och med att vi använder onKeyUp-händelsen så kommer det här att bli fullständigt interaktivt. Jag kan skriva in mitt namn, Christian till exempel, och vi ser att rutorna kommer att fyllas på med bokstäver. Vi ser att om jag skriver in stora C som är en konsonant, så får vi just det här stort C, O och litet C. Tack vare att vi använde punkt to lowercase på det här. På det sättet så kan vi då ganska smidigt skriva JavaScript i krypterad form. Jag ser att rutorna skulle kunna ha varit lite större här, men det överlever vi säkerligen. Det här var mig en övning som innehåller väldigt mycket saker. I den här övningen så dels så använder vi oss av
formulär för att kunna hämta olika delar ur formulär. Om vi tittar på den där raden till exempel, så använder vi den raden för att så att säga adressera värdet i en viss indataruta i ett visst formulär. Ytterligare så använder vi funktioner i det här. Vi använder en for loop för att iterera, det vill säga utföra någonting flera gånger. Vi använder selektioner med if-satser för att kontrollera saker och ting. Dessutom så använder vi arrayer. Vi ser vår indata i form av en array, det vill säga en sekventiell lagringsbehållare för data. Vi använder oss ytterligare av ett funktionsanrop med hjälp av vår konsonantkontrollerare som skapar en array som är av typen associativ array för den intresserade. Den här exemplet må hända inte är så jättestort, men den innehåller fantastiskt mycket saker. Jag är helt på det klara med att det här kan verka lite kryptiskt. Hahaha. Det kan vara lite kryptiskt allt det vi har tillverkat här, men om ni tar och backar ett litet steg så sätter in i den här lilla övningen, för den här innehåller otroligt mycket. Den innehåller nästan det mesta man skulle kunna tänkas göra, skulle jag nästan vilja påstå. Jag har tillverkat mig en rövarspråksöversättare och det var exakt det jag ville göra. Tack för mig!